har den gröna lampan som tänds där och då är vi långt utan stocken och ja, ni. Vem ska ta hand om det här då? Aronsson fördel på insidan, rycker upp till ledningen. Holmstig på andra platsen, Hansen på tredje platsen. Martinsson på fjärde. Det här är problem då för Anna Antonsson. Ja, nu kommer Antonsson igång och ser som tider. Aronsson ligger framme ledningen för Holmstig på andra platsen. Han ligger på tredje platsen. Luckan ner mot Monica Martinsson som ligger på fjärde platsen efter det första varvet. Petri, bra fart där framme. Aronsson missat lite på växlingen så ut som. Gör att Holmstig närmar sig ordentligt in mot första böjen. Det är bara 2 meter som skiljer dem åt. Uppe backen får Aronsson bra fart igen. Har tillbaka någon av de där metrarna han tappade ut och satt på rakan. Ja, genom hasblåsen i asfalten ner till backen där också. Närmast när de kommer in mot målkurvan Aronsson. Fortfarande ledningen där vi har varmt på att köra. Tappat farten lite. Har problem med den och drivvakten, något som gick för Hansen. Tappat farten ordentligt här nu. Och då måste vi bak mot Martin som kan hon hålla i den där tredje platsen mot Roa Hansen. Bra. Ja, Martinsson kommer ganska fast tillbaka ifrån nu. Hansen kommer få sig i den där tredje platsen. Nu har de fått lite framgång inför Martins andra platsen på Martin. Har tappat någon meter under det sista varvet, kommer inte kunna utmana här inne mot målet tillsammans. Kommer de in i steget och satsen med sin nya Ingman och kommer ta sättet. Ska de hålla sig i mål på andra passen, Hansen fortfarande på tredje passen och kommer in mot målkurvan där borta. Hansen kommer väl ändå kunna greja och hålla i det här matchen som försöker hota sista biten innan. Tar sig inte förbi även om det är på det berömda hålet.